Tjena och välkomna till en helt ny video. Glad torsdag på er och hoppas ni har haft en bra vecka. Idag tänker jag att vi ska fortsätta här inne på vår lilla fina värld. Och jag har ett par saker vi tänkte göra. I förra episoden sa jag att jag skulle fixa med spindelfarmer. Så jag tänker att den är typ borta i öknen. Så tänker vi ska fixa den så vi kan få XP oftare. Och sen ska vi se om vi kan försöka och om vi hinner bygga vårt första lilla hus eller struktur här. Jag tänker att vi kan säkert få plats med något här, men vi får se om det. Första saken jag tänker att jag vill göra är att jag vill gå och mata fåren. Inte fåren, korna. Jag har inga fåren än. Alltså jag börjar verkligen gilla vårt lilla område här med de här buskarna, vattnet, plantaget och träden här. Oh, vänta, just det, påminner mig. Vi borde nog plantera en hel del med träd. Det är en sak jag tänkte jag vill göra nu. Träd är alltid fina. Man kan aldrig ha för mycket trä. Okej, jag tycker vi borde ha typ några träd här. Så vi sätter upp dem här och vi planterar dem. Så där ja. Så tänker vi kan ha en liten mysig väg här i framtiden säkert. Och det här var ett fint träd som verkligen svängde om sig. Ah, nej men kolla. Och jag tänker också att vi kan säkert få plats med något trä här. Och så tänker jag att lägger oss och vi är just nu i episod 6. Och jag tänker efter den här episoden har vi 4 mer episoder innan vi börjar, vi ska fighta draken. Så jag tänker att vi måste börja prepare oss lite mer och skaffa, ja men som sagt, XP från spindelfarmen. Och liksom förbereda oss så vi är redo för fighten. Kan vi till och med skaffa netherite? Nej men sådär, nu har vi en hel del asila trädplanterade här omkring. Vi kan säkert ta in några vanliga oakträd här och där och kanske till och med några birchträd för att få det lite mer blandning mellan träden, trädtyperna. Jag tänker att vi går och gör spindelfarmen och den borde vara ganska straightforward. Och just det, jag har smält grejerna från förra episoden. Okej, då är vi här. Jag har också hämtat upp lite trä på vägen ifall. Så jag tänker att nu är det sant här för jag liksom, ja det var jag gjorde så det föll här, men jag tänker att vi ska hugga ut det här området, göra så det blir en fyr ut åt varje håll, täppa för taket, gräva ner oss lite och sen fylla med vatten så allt går till ett enda ställe så vi kan enkelt döda dem. Borde det vara farmen? Det borde inte vara så mycket mer avancerat än en sådär, så att ja. Så där, nu har vi grävt ut en liten fikant här omkring spawnen. Dags att täppa för taket och bygga ner. Timelapse Olof här tillbaka återigen. Jag hörde att det sprids rykten av att en annan typ av Olof, kanske så här framtida Olof från Bingo-videon, sa att jag var dålig. Jag sätter en del kommentarer om det. Jag vet inte. Jag kanske borde gå och prata med den där framtida Bingo-Olof för att se vad det är med han. För att, jag menar, vi alla vet att jag är ju den bättre, men det är konstigt att han säger att jag är dålig. Vad har jag gjort? En annan sak jag fina time-episode of kom på under tiden här är att man kan ju bygga ett tinted glass ovanför spanen så man kan se in i den. Tänk hur coolt det var då man kunde se in i spanen liksom när den höll på. För nu har vi tinted glass och sånt. Det är ju fett grymt. Kolla här hörni, det kommer redan in massa spindlar. Måste tända upp det här så inte de spanar mer under tiden av bygget. Skulle tagit med mig en säng tror jag. För nu kan det bli väl mörkt på natten också. Där kanske. Just de fastnar där uppe och de kan fly.
Jag tänkte inte så här mycket. Får nog göra typ så där kanske. Några faktor här. Jag kan slå dem. Jag kanske borde täcka för där. Och sen kanske jag borde ta ner mig själv ett steg så jag kan slå dem enklare. Jag menar, jag har inte följt någon video på hur man gör en spindelfärg. Jag bara gissade. Och jag antar att, ja men, ta ner dem i ett litet hål och sen kan det vara enkelt att döda dem. Men det var den mest effektiva farmen, men det fungerar bra. Så tänker vi bara täcka för sista här. Där då är det helt blockerat in. Och sen här nere så hamnar de. Ja men kolla, jag behöver typ nästan inte ändra något här. Men jag tänker om, kan jag typ göra så? Kan han fly här? Nej, det tror jag inte. Nice, grymt. Vilken farm, ja. Jag menar, jag kan få XP av det här så jag klagar inte. Okej, jag kom på en lite bättre design här. Och det har trapdoors istället här så jag kan få XP:n. Det fastnar inget och de kommer fortfarande inte härifrån så jag kan enkelt bara slå dem. Ja, men jag kallar det här en farm bra gjort. Kanske inte den bästa, men återigen, den gör jobbet för mig i alla fall. Jag väntar fortfarande på när den här ska börja oxidera. Antingen jag inte hemma nog ofta för att den har den ska börja oxidera, men ja, vi får vänta och se tills när det händer. Kanske inte ens hinner oxidera hela vägen i slutet av de här 10 episoderna. Men som bra som det här lilla mysiga överhänget och ugnarna och det här lilla förvaringsområdet är, så tror jag att det är dags för oss och vår axolotl att vi flyttar in i en liten större struktur. Jag skulle inte vilja kalla det ett hus vi ska bygga, för mer än byggnad generellt liksom, som vi kan använda till massa olika saker. Okej, så där då har vi nästan stack oak och ungefär en halv stack birch, vilket hoppas och borde nog vara nog. Så jag tänker att vi kan börja bygga ut formen av huset, och det jag tänker är att vi kör ett typ så här tjockt här, så går det bak typ så där, tre så här, och så har vi en liten form. Jag tänker på huset så här, där och där. Jag tänker att det här får bli vår lilla generella form på det. Och sen tänker jag att vi placerar deep slate här. För jag tänker att vi måste väl liksom använda lite SP17 saker i vårt lilla hem. Oh nej, vänta. Tyvärr måste vi hugga ner det här aseliga trädet, för tyvärr är det i vägen av vårt hus. Men så får det vara. Jag kanske kör på att det blir lite så här liksom, att pelarna går upp så här. Och sen så kör vi att det blir, över tid blir det upp så där. Nu ser jag att de här logsen vi skaffade är nog inte nog. Huset blir mycket mindre på insidan nu när vi väl liksom drar in väggarna ännu ett steg. Här, jag vet inte riktigt hur jag ska dekorera insidan, för det är lite konstigt liksom, för att det går in och ut och liksom sånt, men ja, vi hittar säkert något sätt att fixa till det här hemmet. Så där har vi en liten väg här i alla fall, så vi kan gå fint och stiligt. Just det, jag glömde att vi skulle enchanta ett tool, och jag tror nog att, men vad har vi för enchant? Vi kör spaden. Okej, då har vi ungefär en till stack med O. Under tiden huggde träd så fick jag en idé. Vi kan använda oss av spruce trä för taket kombinerat med deep slate frame på tak. Så vi kan börja plantera lite spruce. Och så kan vi använda det för taket sen. Där då ska vi börja bygga upp resten av väggarna. Och sen har vi dörren där. Ja men kolla hörni. Alltså det är ett ganska litet och udda hus om jag får se det själv. Men sådär. Det är inte dåligt liksom. Nu behöver vi bara fylla i det här med spruce. Och så har vi ett tak klart. Och jag skulle nog då säga ett hus klart. Där då har jag gått och huggit lite spruce. Och så har vi bara massa trappor av de här. Så där har ju taket klart. Och ett hus klart. Men vi har inte gjort insidan av huset än. Men som typ använda trä här uppe. Men vi behöver mer spruce. Så mycket mer spruce. Okej, nu har vi lite mer spruce. Och så tänker jag
taket går så här. Det här kan nog bli ganska mysigt hem trots allt. Nej men något sånt där hörni. Kolla in det här. Det enda som behövs nu typ så här fönster men. För det kan bara mobs bara gå in här genom fönstren. Men vi skaffar dit lite hyllor. Ser vi till det här lite så att det är lite mysigare än innan. Så där. Jag menar, det är inte så mycket mer vi behöver göra just nu. Med lite förvaringar i väggarna. Jag älskar den här idén faktiskt av kistor i väggarna. Och det där var allt för den här videon. Om ni tyckte om den här så glöm inte att likea. Så ses vi i en annan episod. Hej då.